Ali Jakubov är ingen helt vanlig 9 månaders baby. Verser ur Koranen dyker nämligen upp på hans hud regelbundet enligt föräldrarna. Hudfenomenet har fått muslimer att vallfärda till den lilla byn Kislyar i Dagestan i södra Ryssland för att få en skymt av koranpojken och texterna som har dokumenterats på foton. Här återstår bara en bokstav av texten "Var tacksam mot Allah", som tidigare ringlade längs hela pojkens ben. Сильно болеет, сильно капризничает, что невозможно его на руках держать. Никакие снотворные, ничего не помогает, ничем невозможно сбить температуру. Температура длится 10-20 минут, пока надпись сама появится. Hennes 9 månaders baby har blivit en kändis i området. Omkring 2000 pilgrimer kommer varje dag för att se pojken och verserna som oftast sägs dyka upp på fredagar. Många av besökarna ser de arabiska texterna som ett meddelande från Gud. Bluff eller inte, det återstår att se. Men i det politiskt oroliga Kaukasus finns det nu många som hoppas att lille Ali är en mirakelpojke som skickats av Gud för att beskydda sitt folk. Всевышний нам этого ребенка для этого и послал, будем надеяться, чтобы имана побольше было у наших братьев.